Oj, jolipocka här. Nu ska vi gå och leta efter tomtemor. Jag fick ett tips på min telefon 26 26 26 att tomtemor är i Göteborg centrum och är i Nordstan här. Nu ska vi gå och titta om vi hittar någon som hittar var tomtemor är någonstans. Hej! Hej! Aj, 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 tack så mycket! Jag ska gå vidare. Hej! Jag är här. Det är borta. Då letar vi där borta. Tack så mycket. Hej då! Tomtemor, var är du någonstans? Jag saknar dig! Hej, du, har du sett tomtemor någonstans? Jag låter henne. Var är hon någonstans? Han gick den här vägen. Det är borta! Hey. Tack så mycket! Det var killen som sa att tomtemor gick den vägen. Vi ska titta om vi ser henne någonstans. Ja, det borta är hon! Vi får skynda oss! Titta, kom igen! Det är borta, tomtemor! Hon springer, hon är där borta! Skynda oss! Och tog hon vägen? Där! Kom igen nu! Tomten in i en bubbla åker i stora hjulet här i Göteborg. Tomten gillar inte höjder, så jag är lite rädd här, men jag letar efter vad tomtemor, så vad gör man inte? Men hörni, titta, ni ser över hela Göteborg här och wow, hela vägen ser du avenyn upp här och Göteborgs opera här nere, allting jättefint. Oj, det är inte roligt det här nu längre, nu får jag gärna stänga av den här. Oj, var det tomtemor? Hon ska finnas i någon av bubblorna här och hon är före mig bara. Så nu får... Hur ska jag skynda mig nu? Det kan jag inte. Jag sitter ju här i bubblan bara. Titta på utsikten. Hela Göteborg. Vad roligt hörni. Jättefint. Oj, oj, oj. Och sprang till porvagnen där borta. Titta på porvagnen där nere. Berta, släpp ut mig nu här. Gå av. Hallå. Hallå, stänga hjulet nu hörni. Det är inte roligt nu. Hörni, jag har fått tips på tipstelefonen. De är nummer 26, 26, 26. Att tomtemor är på Liseberg. Vilken tur vi har. Så nu ska vi gå in och leta efter henne.